Programmet presenteras av Ramudden. Varmt välkomna ska ni vara till äntligen vecka 75, och nu börjar det ju verkligen våras när det kommer till travet. Vecka 75 avgörs i helgen på Åbytravet. Det är drottning Silvias pokal, det är konung Gustav den femtes pokal, och inte minst är det Paralympiatravet som är den första stora drabbningen under våren för den äldre eliten. Och konung Gustav den femtes pokal och drottning Silvias pokal är ju såklart det första stora för de fyraåriga hästarna här i år. Vilken helg, Fredrik Lindman! Verkligen. Vilka jäkla race och vilka hästar. Det kommer bli häftigt. Jag hoppas bara att det blir, vi får se dem också prestera på topp. Tvingas till att prestera på topp, menar då. Att det inte blir någon blufflopp, som vi säger. Nej. Utan att det blir tuff körning och de här fina hästarna får verkligen sträcka ut. Ja, det finns otroligt mycket att se fram emot när det kommer till Åbytravet i morgon. Det finns mycket att se fram emot här i programmet också. Örjan Kihlström har ju en topphelg. Han har ju ofta det när det är de här stora loppen på förhand. Och väldigt ofta även under tiden och i efterhand också. Han har vi med oss. Han är på väg till Rättvik för att köra Hail Mary ikväll. Det kommer vi att lyssna om. Och hans chanser på V75 imorgon. Daniel Berglund, tipsoraklet från Uppsala, är med oss i vanlig ordning. Missa inte hans idéer. V75-6 kommer han att prata om idag. Och Timo Normos, han bjuder på senaste nytt om Napoleon Cash inför omgången på Åby. Napoleon Cash har ju vunnit 7 av sina 14 start. Ja, det blir en härlig lördag. Om man kollar på V75-omgången då och värdet i den, är det så att de här omgångarna brukar ge bra betalt eller brukar det vara favoriter? Det brukar nog vara lite mer favoritbetonat, så är det ju. För det blir väldigt stor skillnad på hästarna. När vi har nästan alla lopp så är det 2-3 hästar som sticker ut väldigt mycket. Så att även om de stora favoriterna faller, så är det ofta en andra eller tredjans favorit som är där bakom och hugger och tar segrarna. Så att, det är framförallt det sportsliga för det spelmässiga den här helgen. Så är det. Han har ju då Napoleon Cash bland annat. Det är dags att lyssna på Timo Normos i bästa spiken från Finska viken. V75 Åby. Ja, där en Napoleon Cash klass 1 lopp. Han gjorde bra lopp, tycker jag, från döden sist. Och han gick med ganska tung balans där fram. Och jag kommer lätta lite nu till Åby. Och om det blir barfota eller lätta sko fram på sig efter värmning. Eventuellt öppet huvudlag och vanlig vagn i alla fall. Och han verkar i alla fall tagit förra loppet på bra sätt och borde gå framåt. Lycka till! Lycka till, säger Timo Normos, och Napoleon Cash borde ha gått framåt. Hur sätter du in Napoleon Cash i V75-5 imorgon? Jag tror att han blir underskattad den här lördagen faktiskt. Han var ute i lördags. Kollar man i raden så kanske inte wow, men det var en liten tappstart. Han sprang 12,7 sista 2000 metrarna, så det är mycket bättre än vad det ser ut i raden. Dessutom så säger Timo nu att han ska lätta sig balansen. Och jag tänker, med det loppen i kroppen, en lättare balans, så kan han säkert springa en bit under de här 12,7 som han sprang förra helgen. Nu är det bilstart också, så han kommer iväg bättre. Så att, jag tror verkligen att han går lite under raden, och han är väldigt mycket bättre än vad man kan se bara när man tittar i programmet. Så att, ja, jag tror man ska se upp för Napoleon Cash. Spännande. En häst man alltid ska se upp med, det är ju Hos som startar i Paralympiatravet imorgon. Pasiaiki och tränaren har varit väldigt öppen hela tiden om att det är elitloppet som är det stora målet. Men han var väldigt glad att han fick en inbjudan, ett wildcard till Paralympiatravet efter att ha galopperat på Romme. Jag pratade med Pasi lite tidigare idag då vi spelade in första avsnittet av Travkompaniets vinnarcirkel. Här kommer det. Ja, lite tidigare idag så hade vi premiär för Travkompaniets vinnarcirkel, och då var ju Pasiaiku självklart här som en väldigt stor huvudperson i Travkompaniet, och inte minst då för att Ho startar i Paralympiatravet imorgon och siktar mot elitloppet. Men om vi håller oss till Paralympiatravet, Pasi,
Spår 4, hur kändes det? Nej, perfekt. Vi kunde inte fått så mycket bättre spår och nej, det ska bli riktigt spännande. Det känns ändå som att hästen är i skaplig form. Hur ser du att det här loppet blir kört? Det ser jag inte. Det är jättesvårt. Det är ju några, vad gör Conny från start till exempel? Och Knight Brodde, spår 8. Precis, så det blir jättespännande att följa från sidan. Senast laddade ju Örjan en del då på Romme. Kommer in i första sväng och ligger tvåa utvändigt om ledaren och det blir galopp. Ja, jag gick riktigt fort i det läget och ser ut som att kanske hästen innanför vingla till lite och kanske varit en touch i vagn, har ingen aning om det, men det såg nästan ut som det och det kan räcka för honom. Ja, det behövs inte så mycket när det går så där fort för just Hosho då? Nej, speciellt i början. Ja. Men efteråt, hur har tongångarna varit? Vad sa Örjan? Han var jättenöjd med hästen och han har varit kalas i träning efteråt också, så det finns inga moln på himlen på det sättet. Hur nära toppformen, hur nära 100% är Hosho för dagen? Han är ju inte så långt ifrån, det är han ju inte, men för att han skulle ha varit där hade han nog behövt det här loppet i kroppen som inte blev av då, men han är i rätt bra form ändå, känns det som. 95% kanske? Ja, så att vi hoppas han får ett ordentligt lopp nu och siktar mot slutet av maj. Ja, det är ju det också. Det är inte bara Paralympiatravet imorgon. Det är ju en plats i Elitloppet också som ni är ute efter. Helt riktigt. Mycket på spel. Ja, det är några spännande veckor nu. Verkligen. Det ska bli riktigt spännande. Är det någon typ av förändring som sker med Hosho imorgon? Utrustning eller annat? Nej, vi kör han alltid maxad för han har så pass bra fötter så vi behöver aldrig spara dem utan vi kan köra som vi vill. Ja, otroligt spännande att se blir det i alla fall. Stort lycka till. Tusen tack. Jag tycker han visar optimism pass i IQ när det kommer till Hosho. Ja, verkligen. Jag tycker också det. Och han har pratat länge om att formen ska komma med loppen i kroppen och att han inte var i toppform första starterna. Men sen har det ju kommit nu med loppen här. Men jag tycker att Hosho, han är väldigt lik Maradja. Det har man alltid pratat om genom hela karriären. Och Maradja var ju också lite grann som Hosho tycker jag. Det kom någon galopp ibland. Han var lite sämre ibland och sen var han oslagbar nästa gång. Och man visste liksom inte. Men och det är lite samma med Hosho. De dagar han är riktigt bra och det stämmer lite, då kan nästan ingen stå emot han, känns det som. Och sen så ibland blir det lite platt match och så blir någon galopp så här. Det är väl det man får leva med. Det är väl lite tjusning också, att det är lite högt och lågt. Han har, tror jag, galopperat en gång per säsong hos Hosho. Då har han gjort bort det den här säsongen då, i sådana fall. Aha. Ja, då får vi vänta i januari när vi ska avvakta, innan galopp tillkommer. Ja, exakt. Ja. Vi får lyssna med Örjan Kihlström som ska vara med oss nu. Hej Örjan! Hej, hej! Hur mår du? Jag mår bra. Hur är trafiken på väg mot Rättvik? Ja, det är väl lite fredagstrafik, men det rullar på så det är ingen fara. Nej, spännande ikväll. Ja, verkligen. Hur känns det att sitta upp bakom Hail Mary? Ja, det ska bli spännande såklart. Det är en sån där häst som alla traventusiaster är nyfiken på. Och man blir inte mindre nyfiken när man ska köra den såklart. Så det ska bli spännande. Verkligen. Hur ser du? Det var ett ganska tufft lopp en fredagkväll i Rättvik. Ja, verkligen. Det tufft. Jag menar, Saint McWave är ju, han var med i Elitlopp i fjol exempelvis, så han är ju väldigt bra när han har en bra dag, så det är ett fint lopp, verkligen. Ja, nej, det får vi ladda för ikväll, och så ska vi ladda för imorgon också. Man måste säga att det ser ganska intressant ut för dig då också, Örjan. Ja, jag har flera fina hästar, så det ska bli väldigt, väldigt intressant då, överhuvudtaget då, för mig också såklart. Är du besviken att bara 3 av de 5 du kör på V75 är favoriter? Nej, det viktiga är ju resultatet, om de är favoriter eller inte. Det är inte så väsentligt för min del. En som är favorit då, det är ju Glamorous Rain i Drottning Silvias pokal i V75-1. Vad tyckte du om uttagningsloppet för henne? Ja, men hon gick helt okej. Hon behövde nog det loppet för att hitta ytterligare lite form. Men hon gick bra och ska ha gått framåt med lopp i kroppen och bli lite lättare balans nu. Så att jag hoppas att hon ska göra ett bra lopp.
Var tror du att ni sitter varvet från mål? Jag är väldigt svårt att bedöma. Det är hon har inte öppnat så där riktigt snabbt hittills. Hon har väl aldrig provat riktigt heller. Så det beror lite på hur hon känns när bilen lämnar vart vi hamnar till att börja med, så att säga. Sen är hon ju rätt så allround, tycker jag. Hon kan ju göra lite jobb själv och hon är i speed, så att vi får se helt enkelt. Då finns det, ju fler verktyg desto fler möjligheter, så att säga. Ja, precis. Du, Titan Yoda galopperade senast, som startar i V75-2 imorgon. Vad tänker du om den galoppen? Ja, han var lite ivrig redan i volten där, så att det är klart att det voltstart är ju lite frågetecken, och spåret är inte det bästa, men jag hoppas ändå att 50 ska passa lite bättre än andra, att han då har han i alla fall en rygg att volta i, så att han håller sig lugn i själva volten, så att säga. Sen är det lite frågetecken med starten, absolut. Ja, du säger det just i voltningen att han har ryggen där. Han hade ju inte det senast, och kände du tidigt att det här kommer att bli svårt? Ja, det kändes i alla fall att det var lite lurigt, det kändes. Hur kändes Titan Yoda efter galopp? Ja, han kändes väldigt smidig och fin för övrigt, så att det fanns ingenting negativt så. Jag tänkte när du sa att han hade ingen rygg senast där, när du körde en gången före där i årsdebuten, då hade han ju rygg, men det var ju också på tillägg då, såklart. Men var det tydlig skillnad då när du hade en rygg i bolten, märkte du det, eller var han lite lurig då också? Han var lugnare i volten då, och han kommer säkert att vara lugnare i volten. Men sen kan det vara lite problem när man ska vända upp istället från 50, och då kommer springsporshästen. Så att det är ett frågetecken med starten, helt klart. Och han kommer förmodligen inte bli någon snabb start i alla fall, så han tappar väl kanske lite grann även om han skulle gå fel fritt. Men huvudsaken, vi kommer iväg. Du, sen har vi då omgångens största favorit i nummer 2, Francesco Sett i Konung Gustav den femtes pokal. Alltså, hur talangfull är den här hästen? Ja, han har verkligen mycket talang. Han är väldigt snabb och han har visat väldigt bra styrka också. Så att, ja, det är en väldigt intressant häst verkligen. Om man har lyssnat på Daniel, så säger han att ja, han har fortfarande inte fattat fullt ut vad det går ut på. Är det någonting som du har känt i loppen också? Ja, det var ju ett par start i fjol där han var väldigt frånvarande och sprang helt i sin egen värld. Men sen har det kommit lite mer och mer, tycker jag. Han har blivit mogna till mer och vi fattar mer vad det går ut på. Så att, han är väl fortfarande lite ofokuserad ibland, men det har ju blivit mycket bättre. Rent kapacitetsmässigt, om du jämför med andra hästar som du har kört åt stallset och Redén, Hur sätter du in honom då? Nej, men det känns som att han har väldigt hög kapacitet. Sen får vi se då den dagen han tar i för fullt hela vägen hur bra det är. Men att det känns som att det är något extra till hästen. Det känns ju så. Jag tänkte, finns det någonting med Francesco Sett som du känner kan strula till? Har han några tendenser som gör att man är lite osäker när man kör honom, eller något kritiskt moment i loppen eller sådär som du känner att där det kan strula till? Nej, det är som det enda frågetecken som har varit med honom, det är att han har ett par start i fjol där han liksom som inte var psykiskt närvarande. Han var i någon annan värld, men i övrigt så har han gjort allting klockrent, tycker jag. Hur tänker du om motståndet imorgon? Ja, framförallt i Snow Goddam har jag stor respekt för. Han har ju känts fantastiskt bra de här starterna jag har kört. Han har startat innan när jag körde. Han har ju bara joggat runt i princip då, helt okört alla starterna. Så att, det känns som en ruggig häst också. Och sen är det ju några till som är bra också såklart. Men framförallt den ska ju bli väldigt intressant att se nu när han får möta lite tuffare motstånd. Ja, för i försöksloppet då var det ingen motstånd alls till Snow Goddam. Nej, de försökte inte ens att hänga med och så att säga, så det var ju liksom ingen lopp alls, men hur som helst så han gick ju ingen märkvärdig tid, men i princip så var det väl så sakta han kunde springa, höll jag på att säga. Så det känns ju att det är en ruggig kapacitet i hästen. Ja. Det blir intressant att se båda hästarna, eller hela loppet såklart. Alltså det är ju roligt med de här unghästloppen när de kommer igång.
Ja, visst, det är ju jättespännande och speciellt både Francesco och Isno Godam är ju ganska osynade om man säger så. Så att, ja, det ska bli väldigt spännande att se bägge hästarna här morgon, tycker jag. Spännande blir att se Hanni Meras också när hon går ut i stoeliten. Hon får inte vara med i några unghästlopp längre, utan nu är det stoeliten och andra lopp för eliten som gäller för henne. Och så får hon spår 12 här på Åby. Ja, det var ju sämsta tänkbara såklart. Och den värsta konkurrenten fick ju 11 också. Så att, ja, hon ska väl räknas ändå tycker jag. Även om det naturligtvis drar ner förhoppningarna med 12 spår. Och Holly Smart är ju också en ruggigt bra när. Så att, ja, det är intressant lopp med den där loppningen. Vad är Hanni Meras bästa egenskap tycker du? Ja, hon är ju också både speed och stark så att säga. Så att hon har väl visat att hon har det mesta. Sen ja, formen kanske, hon kanske behöver något lopp till för att hitta den där riktiga toppformen. Men hon gick ju bra redan i årsslutet. Mm. Ja, härlig duell, spår 11 och 12 där, Carly Smart och Hanni Meras. Så då hos ho i Paralympiatravet. Det blev galopp senast. Jag hörde, du blev intervjuad efteråt och sa att ja, det är sånt som händer ibland, jag tar på mig det och så vidare. Jag tycker Linus Boy som galopperar invändigt, hos ho galopperar 5 meter senare. Var det ingenting som hände där? Det kändes som en sympatigalopp eller att ni touchade i varandra eller något sånt? Nej, det hände ingenting sånt. Och jag kände något steg innan faktiskt på att han var på väg och tappa lite rytmen lite grann. Men jag lyckas inte att rädda upp det helt enkelt. Så det hade ingenting med Linus på att göra. Okej, okay. Ja, men det är bra. Då har vi klargjort det. Hur kändes han efter galoppen? Han kändes fin både före och efter galoppen. Så jag tror att hästen ska vara i bra i ordning så. Johan sa innan här att hos Johan galopperar ungefär en gång per år. Har det att göra med att man bara kan lura dig en gång per år som häst? Ja, jag hoppas ju att jag inte ska klanta till en gång till. Nej, för det var lite någon situation i fjol där i Åby stod pris. Det var lite likadant där, i någon laddning mot första kurvan. Sådär. Ja, det var väl inte då jag hoppade på Färjestad en gång. Jag kommer ihåg, va? Hur tänker du inför det här loppet nu? Eller tänker du någonting sånt att man inte vill ladda och köra bakifrån och sådär, eller? Jag antar att man inte vill göra som senast såklart, men... Han kan öppna rätt så bra utan att det är någon större fara, men lite öppna så snabbt som han gjorde sist, det kan ju vara lite riskabelt, men han kan öppna ganska snabbt utan att det är något problem. Sen får vi se lite grann hur det löser sig efter starten. Pasi Aikio har ju varit väldigt tydlig med att de efter Paralympiatravet vill till elitloppet. Hur ser du på hos ho i ett elitlopp? Nej, men han har ju visat att han har ju vunnit de här stora loppen, så att han räcker ju i alla sammanhang när han har en bra dag helt enkelt att få en bättre resa. Så att han har väl visat, tycker jag, redan att han duger. Och kollar man på motståndarna här imorgon så det är ju ett fantastiskt Paralympiatrav och det är ju flera av dem såklart som kommer att vara aktuella för elitloppet också. Ja, ja precis. Jo, men det är väl så med honom att det hänger väl mest på att han visar att han är i form så att säga. Att han har klassen för att vara med, det har han väl visat. Men sen ska han ju visa att formen sitter där också såklart. Om du fick välja, ser du helst att ni skulle komma till ledningen? Vi vet ju att Konrad Lugauer har Knight Brodde från spår 8 som är väldigt startsnabb. Det finns någon som kan öppna hyggligt invändigt om er, men är ledningen önskepositionen? Ja, det är väl alltid närmaste vägen med ledningen, men han är som sagt ingen superraket från start. Det är väl kanske inte det mest troliga att vi hamnar där, eller, men han går ju bra från alla positioner, så att bara han får en bättre resa så, ja, så gör han sitt, det tycker jag. Du, om du skulle rangordna de här 5 V75-hästarna, vilken är den bästa chansen? Jag tycker väl med tanke på lägen och allt sånt att Francesco borde vara bästa chansen. Men jag har som sagt stor respekt för Isno Godam, men vi har ett lite bättre spår så jag hoppas att vi kan få någon meter kortare resa än Isno Godam. Så att, jag tycker väl att det ser ut som Francesco borde vara bästa chansen.
Du, om vi inte helt ska släppa, innan vi ska släppa dig så ska vi inte helt släppa då. Det är 3 veckor kvar till Elitloppet. Hur är din känsla för Elitloppet just nu? Ja, det ser ju väldigt spännande ut. Många fina hästar och det ser ju lite öppet ut. Ingen sådär given vinnare så att säga. Utan det är många som har chans att vinna som ser ut. Ja, det är mycket som avgörs nu. Mycket som avgörs i helgen. Du, nu tycker jag att du åker till Rättvik och laddar upp för Hail Mary. Ja, det ska vi göra. Ha det bra, Örjan. Tack för att du var med oss. Ja, bra. Bra, bra. Hej då. Tänk om man var Örjan. Ja, och hade de här chanserna. Sådana här helvete, alla kuskar i alla fall var Örjan. Det tror jag också. Ja. Faktiskt att det är väldigt många som skulle byta med honom. Gärna. Och tänk dig Elitloppet. Han har nästan kört alla deltagare innan. Det måste vara en stor fördel när han kör Elitloppet. Mm. Han har kört 7 av de andra konkurrenterna några gånger. Om det blir Hoshu, om det blir Hail Mary och så, de på Nurtry sätt som han kör. Ja, det är en maktman. Är givet att han kör Don Fanucci? Nej, det är det väl kanske inte. Han vann ju i fjol så man tar ju nästan för givet att han ska köra igen då. Men, och att han kör ju ofta åt Redén då som är hans uppdragsgivare, jag tänker ägarna. Hail Mary och andra ägare på. Mm, vi ser ju här nu imorgon då så kör han ju Hoshu kör han ju också före Born Unicorn, det är inte Daniel som är med ägare där då. Jag vet inte om de har något sånt kanske. Men sen är ju Menhammar också är ju, har ju följt Örjan länge så att det är väl inte så konstigt att han kör Hoshu här i Trollkompaniets häst alltså. Mm. Ja, nej det är, han är ju väldigt ofta så, men i helgen känns han som en extra nyckelfigur Örjan. Ja, verkligen. Han sitter ju verkligen på nycklarna här. Det är 3-4 kanske bilar att köra. Sen hade han Titan Yoda, så han får tänka lite också och jobba lite. Så han inte bara behöver hoppa upp och köra full gas och gå till vinnarcirkeln. Så att, ja. Vi kan väl nästan ta för givet att han vinner något av V75-loppen imorgon. Det tror jag man kan ha som utgång att han vinner minst ett, ja. Ja, det tror jag. Precis. Nu ska vi titta hur det ser ut i V75-1, för nu är det dags för spelvärde. Och då har vi med oss Kristoffer Hansson. Tjena, tjena. Hur mår du? Nej, men jag mår bra. Hur mår ni själva? Ja, vi mår jättebra. Man gör ju det när det är 20 grader varmt ute. Det är kungapokalen och drottningpokalen och paralympiatravet imorgon. Och vi är ensam i en studio, menar du? Ja, nu, just nu. Men vi hinner nog ut en sväng också. Så ja, det blir bra. Ja. Du, hur ser du på rent generellt bara på omgången imorgon? Ur ett spelvärdeperspektiv? Kanske inte den allra mest attraktiva omgången ur ett spelvärdeperspektiv skulle jag väl vilja säga. Jag tycker det är ganska korrekt spelat och en del favoriter som kan bli svåra att fälla. Men vi har väl sett hetare omgångar, men samtidigt så behövs det ju inte jättemycket heller på V7. Nej, men så är det ju. Du har valt att vi ska prata V75-1, där vi hade precis Örjan Kihlström med oss och han pratade om Glamorous Rain som är väldigt allround häst som kan det mesta. Hur ser du på Glamorous Rain? Är hon rätt favorit? Jag tycker att hon är rätt favorit. Kanske om jag har Örjan som ett litet glamnär nu kan jag ju bara ta upp att jag slog upp hans facit i miljonlopp igår, kollade tillbaka till 2017. Och då, sen dess hade han kört 77 miljonlopp och varit först över linjen i 31 av dem. Det är ju helt bisarrt. Ja, det är helt bisarrt. Det är ett sinnessjukt facit. Så att ha honom bakom sig när det är 7-siffrigt första pris, det är ju givetvis en väldigt stor fördel. Och så Daniel Redén, bra häst, bra spår. Ja, jag tycker att hon ska vara favorit i loppet trots att hon inte imponerade direkt i försöket. Hon var ju lite seg där. Men kommer nog att vara rejält förbättrat med det loppet i kroppen. Ja, det är ju känslan. Är det då bara att lämna Glamorous Rain ensam på kupongen? Nej, men det tycker jag inte. Jag tror ju att om Chebamil är som hon var i försöket så tror jag faktiskt att hon är ännu bättre. Men där är ju kanske, vad ska man säga, det är svårare att räkna på hennes prestation. Glamorous Rain kan man nog vara relativt säker på att hon kommer göra en riktigt rejäl insats. Hon är ju alltid bra. Chebamil har rest fram och tillbaka till Holland. Har inte samma hårdhet.
Man ska tänka på att hon bara hade 97 000 på sig inför senast. Samtidigt kan hon prestera som hon gjorde senast, då tror jag som sagt att hon är bäst i fältet. För det var en ruskig svepning hon gjorde där sista 700. Ja, det har man ju, hon har ju fått respekt med sig såklart, och jag menar sträckat på 20% och så. Är det, du sa att spelarna var rätt ute hittills på det i alla fall. Är 20% rimligt på henne? Jag tycker det ska vara lite högre faktiskt. Jag tycker ändå, med den kapaciteten hon visade i försöket, så tycker jag faktiskt att hon ska vara lite närmare Glamis Rain på spelet. Hon, det var, jag hade 07,5 sista 700 på klockan då, med ganska enkelt till och med då, tog ner Perfect Fade som egentligen hade det loppet i sin hand. Så att, nej, med den kapaciteten hon visar tycker jag att hon ska vara lite närmare Glamorous Rain på spelet, även om jag fortfarande håller Glamorous Rain som rätt favorit i loppet. En annan rolig sak eller intressant sak som ni alltid tar fram i era tips, det är ju spetsfavoriten där ni värderar vem som sitter i ledningen. Ledningen vet alla att det är en bra position att sitta i. De flesta loppen vinns från ledningen. Hur ser ni på spetsstriden imorgon? Ja, den fick sig en ordentlig förändring igår när vi snackade med Per Nordström, och han deklarerade väldigt tydligt att han tänker köra i ledningen med 5 Good Vibes. Jag hade ju såklart huvudscenario där att det är spets och släpp då, och att hon är favorit i ryggledaren. Men där var det tydliga tongångar från Per Nordström att han kommer inte att släppa ledningen. Och han brukar också göra som han säger. Så att jag är ganska inne på att 5 Good Vibes sitter i ledningen och körs det då. Sen OB är alltid lite lurig att räkna på spetssidan, och det gör att jag har dragit ner procenten på henne lite ändå. Just för att det kan bli körning och omgångar åt han då, kanske till slut tvingas släppa en andra våg. Det är lite lurigt med Åby så. Men jag tycker att hon ändå ska vara spetsfavorit. Och att hon kommer till ledningen, det gör ju Per Nordströms hästar alltid från början. Ja, de gör ju det. Han har ju typ en startbil hemma, tror jag. Jag vet faktiskt inte vad han kan. Han kan ju faktiskt ha det. Jag vet inte. någon typ av träning måste han göra i alla fall. För alla hästar är startsnabba. Alla. Precis alla. Ja, okej. Okay. Good Vibes i ledningen 4%. Kan det här ställa till det för Glamorous Rain och Cheba Mil? Inte så mycket för dem egentligen. För jag snackade med Hagort igår, till tränaren till Cheba Mil. Där han var väldigt tydlig med att han tycker att hon ska gå i ryggar. Tycker att hon är bättre så. Annars har hon faktiskt visat startsnabbhet i Holland. Så att, jag ville gärna få lite taktiska besked. Och han var ganska tydlig där att han tycker att hon ska gå i ryggar. Glamorous Rain har ju inte riktigt varit någon så här blixt ut och spår långt in, kan takta till lite, har hon gjort någon gång från start så där, så att jag tror ingen av dem kommer att riktigt skickas från början, så att just för dem så tror jag inte det förändrar så mycket. Det som jag tycker det är minus för är framförallt det Brasso, som jag tyckte hade läge för att komma till ledningen, var först fram till Good Vibes och överta då. Nu låter det väl som att Fredrik inte kommer att få överta. 4 Deborah SO alltså, och Fredrik Persson som är då ganska klar tredje hans favorit med 15%. Ja, hon är bra. Jag tror hon kommer vara riktigt bra i ordning imorgon med första gången med skygglappar då, halvstängt huvudlag. Men dödens risk tyvärr nu då, efter Nordström har deklarerat spetskörning. Vi ska kolla på eran rank också. Alltså det är 2 Glamorous Rain, 3 Cheba Mil, 4 Deborah SO i den ordningen som är favoriter. Och i eran rank har ni då ensam A-häst 3 Cheba Mil. Just på det spelvärde som ligger i loppet tycker jag framförallt att ligga på Cheba Mil, och då vill vi vikta mot henne lite extra då, helt enkelt, och hoppas att hon kan prestera som hon gjorde i försöket. Sen så har ni också med då bland B-hästarna 6 A Perfect Face, där jag tror att Adrian Collini har låtit väldigt optimistisk. Det är ju upp till honom att lösa den taktiska biten också. För får hon rätt resa så hon kan sitta i rygga fram till en 200-300 kvar, så är hon väldigt, väldigt snabb. Så det skulle vara kul att se henne med sån resa, då duger hon nog. Hon fick ju, hon förlorade ju senast trots att hon travade 08 sista 700. Det är ju inte jättevanligt, ni bland 4-åriga stona från torskar då. Men hon var tapper i nederlaget då mot Cheba Mil, och jag tror hon kan vara en liten skräll här då, om hon får sitt rygglopp, men hon kan inte vinna med grovjobb. En som garanterat får ett rygglopp, det är ju ett Donna Summer som jag tyckte gjorde en rejäl avslutning i försöket och borde då, är inte hon favorit att sitta i rygg på Good Vibes då? Ja, det är ju klurigt det där, men som sitter i rygg på Good Vibes. Jag tror ju att samtliga av 6-7-8 kommer att laddas
för att försöka komma ner på innerspår. Och 8 MT Rapunzel är riktigt kvick. Blinkers överlag där nu också för att hon ska vara öppna ännu snabbare och man kommer att ladda med henne. Donna Summer har ju varit strulig bakom bilen. Hon galopperade ju kort efter start på Axevalla. Då öppnade hon ganska bra före det. Och galopperade direkt där på Valla. Har tappat från innerspår tidigare så att ja, hon kan vara ganska kvick om hon travar, men jag tror inte med innerspår på att hon lyckas riktigt hålla ryggledaren. Men skulle hon göra det så hon, då vore det klart intressant, för hon är under kraftig utveckling. Men ja, både galopprisk och risk att det blir något tack längre bak där tyvärr. Hur många hästar sträckar ni på systemet i den här avdelningen? Vi sträckar A plus B-gruppen 4 hästar på merparten, och sen så betalar vi en liten peng för även BC-gruppen då på stora jokern. Så lite större gardering där då, ifall vi skulle kunna få in en smäll. Tyvärr kan man ju säga historiskt att i drottningens pokal smäller det inte särskilt ofta. Det är ofta lite försiktat och det ser väl tyvärr ut så även i år. Det har bara varit 2 hästar som har vunnit över 10 gånger pengarna sedan 1983. Så att, eller 4 hästar sedan 1983 och 2 hästar över 20 gånger sedan 1983. Så att, inte jätteskallbetonad drottningspokal då. Nej, precis. Om vi ska kika på ranken en sista gång också så vi får med, eller så att jag får med de här BC-hästarna, så hade vi då 1 Donna Summer, 5 Good Wives och 10 Sintra också. Ja, Good Wives såklart då intressant i och med att de ska gå till ledning, och 10 Sintra, så jag tyckte gjorde ett bra lopp i försöket, starta från spår 10 nu. Ja, hon var klart positiv i försöket. Tyckte jag också faktiskt. Spännande. Du, det blir ju en dag att se fram emot det här i morgon. Även om ni bäsar spelvärdet på omgången lite grann, så finns det ju mycket roligt att titta på. Ja, definitivt. Det är ju, alla är ju lite inne på samma linje då, att vissa favoriter blir svårslagna. Men, och det är ju också att vissa av dem rensar lite mer. Francesco Zet garderar vi ju till exempel, då kan jag avslöja, och han är 80% nästan, så att det krävs inte så mycket heller för att det ska dra iväg. Oj, ja, nej, där, om sådana faller då krävs det inte så mycket sen. Du, stort tack för att du var med oss, Kristoffer. Detsamma. Ha det bra. Tack, hej. Ja, Kebba Mil, A-häst för spelvärde. Det har varit mycket snack om henne här sen den snabba sista 700 och leverera i försöket. Det blev lite väl mycket hyllningar. Det var jättebra med 7,5 sista 700, men det var också väldigt lågt tempo första varvet. De satt andra ytter och stred mot Perfect Face sista biten. Jag är inte lika övertygad som Kristoffer, men jag tycker det var kanske insatsen i loppet i försöken. Men jag tycker han pratade om Deborah S. också. Han nämnde att det var dödens risk på henne. Men jag tycker nästan det ser ut som att hon får ryggledaren på Good Vibes om Kebba Mil och Glamorous Rain inte öppnar särskilt snabbt, och Deborah S. går med halvstängt nu för första gången och laddar. Kanske kan sitta rygg på Per Nordström. Om nu Per Nordström kan hålla till upploppet så är det alltid bra att sitta ryggledaren. Open stretch. Deborah S. satt ju fast med rubbet i Oaks bland annat i fjol där. Så att, Deborah S. där från ryggledaren kanske. Hon slipper dödens. Adams kanske får dödens om han laddar med Perfect Face utan att om Nordström. Ja, finns mycket att spekulera kring. Verkligen. Sen vill jag bara säga att Glamorous Rain har jag inte riktigt blivit klok på. Hon har varit snabb. Jag vet inte riktigt om hon är snabb eller om hon är stark. Hon har varit flegmatisk ibland. Och nästan väldigt seg i Oaks i fjol. Och övertygad inte försöket. Örjan sa ju också att hon ska vara bättre nu och det är lättare balans och sådär. Men det verkar vara lite upp och ner och sådär. Så att, jag litar inte riktigt på henne. Jag vet liksom inte riktigt vad man har henne. Varken hur hon öppnar eller hur hon avslutar eller hur hon kommer vara med i loppen och sådär. Så att, det som jag brukar säga om Anton Stöckel som brukar stå här bredvid mig. Man liksom vet ingenting. Nej, man vet ingenting. Nej, det är liksom alla möjliga delar. En som däremot alltid är med på samma sätt alla gånger utom en, så har han suttit i sin stol. Det är dags för Snart lördag med Berglund. Där sitter han. Nej, han står. Japp, det är ståplats idag. Ryggskott? Nej då, det är lugnt. Aha. Man måste alternera lite bara. Ja. Annars får man ryggskott. Av ergonomiska skäl så alternerar man lite. Ja. Exakt. Hur laddade du inför imorgon? Väldigt laddad inför de otroligt fina tävlingarna som det är. Det är ju toppsport i varenda lopp. Jättefina hästar, så att
det skulle bli riktigt kul att se. Däremot är jag väl lite inne på att det luktar lite favoritbetonat i alla fall. Det är nog större risk för utdelning i det lägre spannet än att det blir miljonutdelning. Nu har ni sagt det allihopa som har varit med här. Så nu talar väldigt mycket för att det blir hög utdelning, säger jag då. Nej, exakt. Det är precis så det brukar vara faktiskt. Det är som ni var inne på, att det är när de här jättefavoriterna bränner av det. Då drar det ju iväg snabbt. Mm. Men jag är inte så inne på det imorgon, och man måste ju säga vad man tror. Så är det absolut. Jättefavorit kanske inte vi ska kalla honom, men han är i alla fall favorit i V75-6. Unico Broline, den här V75-följetongen som bara blir bättre och bättre. Mm, han är i alla fall favorit än så länge. Det känns nästan lite oklart hur det kommer att sluta i det här loppet, för att jag tror aldrig ska jag inte säga, men det var väldigt länge sedan det var en häst som det var så otrolig, rådde så otrolig konsensus kring i hela tipsbranschen och spelarbranschen som det gör kring nummer 5 Oscar L.A. Jag har knappt läst ett enda tips i hela veckan där det inte står att han ska bomba till spets och vinna och vara helt klar. Så att, och då vet du hur jag är, Johan. Då blir jag lite på tvären här och vill vara lite tjurig gubbe och inte ställa mig i den långa kön när det blir utbetalning. Så att, ja, vi får väl se hur det blir. Jag tror att de här hästarna kommer att mötas på mitten ungefär när det gäller spelprocenten. Okej, okay. Trots att då... Alltså att det skiljer så mycket, 47-29 nu till Unico Broline. Ja, men det är en klar trend att Unico Broline är på väg neråt och Oscar L.A. är på väg uppåt. Och jag tror inte den kommer att dämpas med tanke på allt man har hört och läst i veckan. Så att jag tror den kommer att bli betydligt jämnare än så i alla fall. Ja, det är intressant det där med grupptrycket som uppstår i V75-tippandet. Mm. När det kommer hästar som det skriks om mycket. Ja, precis som du säger, du lyssnar på skriken och så går du åt ett annat håll. Nej, inte alltid, det ska jag inte säga. Men det är klart att det är mindre roligt. Och, som sagt, Oscar Ella är andrans favorit nu och det använder många som ett argument att spika honom. Men som sagt, man får väl se hur det kommer att se ut lite längre fram. Då är inte jag säker på att han är lika spelvärd länge som han är i nuläget då kanske. Det som är intressant här är att alla också tar för givet i stort sett att han kommer att hålla ut Unico Broline från start. Och det har jag försökt kolla upp ganska noga här i veckan. Och jag är inte lika säker som väldigt många andra låter på det. Och jag har plockat fram två starter faktiskt. Så vi kan ta och titta på nummer 5, Oscar L.A. i hans näst senaste start på V75. Då han hade spår 5 bakom bilen. Men som vi ser, det är en väldigt splittrad start. Det är stort sett bara två hästar som laddas hyggligt från början. Rackham stod ju invändigt då och kunde inte alls vara med första biten. Och de flesta laddades inte ens. Utan det var Semnemän som blåste förbi ganska enkelt. Och sen fick han överta ledningen Jocke Lövgren här i första kurvan. Jag har kollat på ATG X-Labs och Oscar L.A. travade första 200 meterna efter 1.09. Och det är ju inte speciellt märkvärdigt. Nej, det är ju inte det, va? Så att jag är lite inne på att det här var lite bluff och att det såg lite bättre ut än vad det var. Och för att jämföra då har jag tittat en hel del starter på Unico Broline. Och honom har man inte använt startsnabbheten på i rätt så många starter på slutet. Men jag har ett lopp som är ungefär ett år gammalt när han hade spår 3 tror jag det var på Färjestad. Om vi rullar Unico Brolines lopp. Då är det André Eklund som kör och han är riktigt rapp den första biten. Tar enkelt hand om ledningen i det här loppet. Han öppnade lätt 9,5 första 500 meterna och då var det bara körning i 200 meter. I starten efter då hade han spår 5 bakom bilen. Var lika rapp första biten, fick svar invändigt. Men då petade Magnus Jakobsson på honom lite extra då efter en bit. Och då bara stack han förbi de två invändiga hästarna. Så att jag tror han kan öppna mycket bättre än vad de flesta verkar räkna med. Och Oscar L.A. är också en betydligt mer osäker häst. Han har ju blandat och gett en hel del bakom bilen. Jag har bara sett honom öppna bra vid två tillfällen. En gång i Tyskland och så var det näst senast. Han har ju galopperat också så där. Det är inte alltid han kommer rätt i uppkörningen bakom bilen. Sen kanske det tyngsta argumentet är att Unico Broline körs av en av Sveriges absolut vassaste startkuskar, Erik Adilsson. Jocke Lövgren är bra på jättemycket inom den här sporten, men han är inte lika vass som Erik från start. Och det kan bli en avgörande faktor när det står och väger. Och om vi tänker oss det scenariot, att Unico Broline tar sig förbi Oscar L.A. från start och kommer till ledningen, så är väl den procenten som ligger nu ganska rimlig? Ja, absolut. Jag skulle ju inte spela Oscar L.A. om jag visste att han fick gå utvändigt om Unico Broline. Det är ju inte en chans. Sen använder ju många argumentet också att Unico Broline är klar för finalen under Elitloppshelgen. Men det är ju även Oscar L.A. Så att får han det tyngre loppet kanske inte han heller kommer köra så där jättetufft. Bakskor på Unico Broline. Visst, det kan vara ett minus, men han vann V75 med skor och brodde vintras. Jag tror nog att han behärskar det också. Så att jag tänker inte hoppa på Oscar L.A.-tåget i alla fall. Nej, och jag kan bara, om jag får flika in så bara vill jag hänga med på det tåget där. Oscar L.A., man ser, jag tror nästan alla sett Lövgren ladda med honom och det
Det har nog lite ihop med det här, att han har galopperat några gånger, det är Ready Cash, och vi såg redan han öppna näst senast start i spets. Han laddade ingenting, Lövgren. Men det gick inte heller jättefort. Men tvingas han köra, vad händer då? Är det då galopperna kommer kanske? Det ser ut att vara lite en sån typ av häst som man kanske inte bara... Han hade spår 5 bakom bilen för 3 starter sen där på Jägersro, och då rumplade han och for ganska rejält den första biten, så Jocke fick bara försöka hålla honom i trav, och det gick i 100 meter, sen hoppade han. Så att, jag tror inte att det är någon häst man bara kastar åt linorna och kör vad det går första biten. Det är väldigt svårt att tänka mig. Sen kan det ju vara så att han lyckas hålla ut Unico Broline ändå, och då tror inte jag att Unico Broline slår Oscar Lej utvändigt. Så det ska man ju vara ärlig med att säga. Men det känns som knapp favorit på att Unico Broline tar sig förbi om Erik är sugen på det. Ja, han körde ju, och dessutom körde Lövgren galopp också senast, och som du sa, han är klar för finalen. Så att hade jag varit Lövgren, så hade jag i alla fall känt att det viktigaste ändå är att köra ett felfritt lopp här inför finalerna. Hellre det då, släppa förbi Unico Broline, få ryggledan, kör felfritt och därifrån försöka slå han istället för att riskera att köra galopp och inte få någon lopp alls innan finalerna. Precis, han behöver ju en genomkörare nu när det inte blir någonting senast. Och vi är ju trots allt på Åby. Säg att Unico Broline får en halv längs grepp då och Erik fortsätter att köra. Då brukar Lövgren också vara lite av en försiktig general som säkert hellre vill ta hästen till mål på ett bra sätt den här gången. Ja, det är spännande här. Och då kollar man, om vi tar spelprocent då igen, så är det ju oceaner av avstånd ner till nästa häst som är 10 Rackham. Ja, och det är lite spännande, för att han var ju faktiskt stor favorit då mot Oscar L.A. på Jägersro när de möttes. Men då hade tydligen Rackham magproblem. Han kunde inte öppna från start, han var ingen märkvärdig i loppet heller. Han fick gå utvändigt om ledaren, och det är nog inte hans grej. Han ska vara bättre nu, och Kristoffer Stallform har ju pekat rakt uppåt de senaste veckorna. Och Rackham är riktigt vass om han får gå med i ryggar och avlossa speeden sista 600-700 meterna kanske. Då kan han gå väldigt rejält till mål. Så att skulle Unico Broline och Oscar L.A. duellera lite för tufft där framme, vilket kanske är långsökt visserligen, men då tror jag Rackham blir väldigt farlig. Han är inte sämre i grunden än vad de här två hästarna är. Och nu har han spelat till 7-8%, så att det är en väldig skillnad. Till skillnad från dags man får flika in, så vi pratar om Oscar Lej och Unico Broline, de är finalklara. Kollar man på Rackham, så vill säkert Kristoffer Eriksson väldigt gärna till finalerna. Han har tjänat 1.680.000, gränsen går på 1,7 miljoner. Det är lite sista chansen i klassen, och det är sista chansen också om man vill kvala in till finalerna på Solvalla. Om man inte vill sticka upp till Umeå nästa helg, men det känns ju långsökt att han ska sända från Malmö. Blir han 3 eller 4 så går han ur klassen och kommer inte med i finalen. Så att han måste vinna eller kanske vara 2 och ha lite tur då att slinka med. En som inte slank med någonstans, utan som levererade en rysligt snabb avslutning senast, det var 9 Iceland Falls, som är sträckad i paritet med Rackham. Ja, det var riktigt läckert faktiskt. Ett jäkla fint sto som är speedy som få. Och intrycket helt enkelt går inte att säga att hon är chanslös här heller. Hon kanske inte ska vara riktigt lika mycket spelad som Rackham, men hon kommer att smyga sig i det här loppet, få ett bra lopp, är jag ganska säker på från det här läget. Hon har ju ryckt på startsnabbet, that's so cool från början, bör sitta bra till direkt. Så att henne har jag faktiskt också betalat för. Jag tycker att de här 3 första hästarna, 5, 6, 10, är bättre än övriga. Och vill man gå kort här så är det väl de 3 som gäller då. Men Iceland Falls kommer jag att betala för som fjärde häst. Kommer du att betala för någon femte häst? Jag har lyxat till det lite grann med ett streck till på en jätteskräll. Det är alltid kul att ha sådana när man ändå garderar loppet. Jag tycker nummer 4 Galantis har gått väldigt bra på slutet. Han är lite tufft in i silver, men det här är en väldigt bra häst i grunden som har haft mycket strul i karriären. Men nu verkar det ha lossnat, och han har gått bra mest varje gång från svåra lägen på slutet. Han behöver mycket tur, och kanske att någon av de bästa inte topppresterar. Men han skulle absolut kunna vara en jätteskräll om det skulle klaffa perfekt. Ja, Johan Lejons häst, alltså 4 Galantis. Tyler Mifsud kör där imorgon. Ja, det finns godsaker även i det taktiska upplägget här. Och precis som du säger, när Erik Adelsson bestämmer sig för att köra till ledningen, så brukar han ofta lyckas med det också. Ja, han är våldsam att få snurr på dem alltså. Och vi får se, jag vet ju inte hur Erik har tänkt sig det här upplägget. Men att bara ta upp från start, då ger man ju upp det här loppet lite grann, känns det som. Så att komma till spets eller ryggledaren måste ju vara prio 1 för Erik, antar jag. Ja, och så just utvecklingskurvan på Unico Broline. Ja, enorm. Som har varit, det känns som att man har startat varannan vecka på V75 sedan i september någon gång, men har blivit bättre och bättre hela tiden. Senast också såg det lite halvsäkt ut, typ 200 kvar, när Phoenix Foto började närmas lite grann. Men då bara sträckte han på sig igen, borrade ner, så gick hela vägen in i mål. Så att, väldigt imponerande, det måste jag säga. Du, Roger Seidefors, han säger så här: Astrona Kente Sack har 9 segrar på 12 försök i spets. Men han är mycket sämre än de här hästarna vi har pratat om, tycker jag. Jag tycker det är en ganska enkel sort. Jag tror inte att han räcker i klassen mot de här hästarna. Även om det är favorit på att han får ryggledaren, så tror jag inte att han duger helt enkelt. Nej.
Jag tror inte att Björn Goop drömmer om att svara Oskar Elej eller Unico Broline heller. Det är jättesvårt att se. Du Daniel, hur gick det i paddelturneringen i tisdags? Ja, hur gick det nu egentligen? Ja, det gick väl så där känner jag. jag tror jag hamnade efter både dig och Fredrik i sammandraget, va? Ja. Så själsligt är jag lite sårad. Men vi spelade bra den matchen, vi spelade ihop. Ja, det var bra. Ja. Det kanske kan bli ett framtida samarbete. Exakt. Vi får jobba lite på flåset, både du och jag kanske. Bara, så, kan, det kan, kan, så, så kan fallet vara, absolut. Ja. Du, tack för att du var med oss. Ja, tack själva killar. Ha det bra. Ja, detsamma. Ja. Trevlig helg. Hej då. Tack så mycket. Hej. Ja, det är ju intressant det där. Alltså just det här... Att vi slog han på paddel? Ja, nej, precis. Nej. Det är... Men det är fascinerande det här, när... det här med Oscar Elej. Just att, okej, det börjar någonstans, sen börjar alla ropa Oscar Elej. Och så glömmer man titta, utan då bara skriker man och så blundar man och skriker. Och då blir det lätt att det sticker iväg, för då står det på fler och fler ställen och man tar massa saker för givet. Och det är helt rätt som Daniel gör, att man börjar gräva ner sig lite extra noga då, och kolla och försöka hitta minus. Och i det här fallet kan det ju vara det, också den här tendensen att galoppera, som är kanske det som gör att man ändå ska gå mot även Oscar Elej. Som var inne på, Björn Goop har en snabbest invändigt, även That's So Cool är väldigt snabb invändigt. Det kan ju bli så att till och med Löfgren blir kvar i tredje, fjärde spår om man ska slå ut Erik och en bit ut i kurvan och full körning och sådär. Så att, ja, och som sagt, eftersom man galopperar förra lördagen så känns det som att han är mer angelägen om att köra felfritt den här gången Löfgren än att han måste vinna liksom. Dessutom finalklar såklart. Ja, precis. Men det där med finalklar, alltså Unico Broline är också finalklar i det. Och det är 3 veckor till finalerna. Alltså du behöver ju inte, det är inte veckan innan liksom. Nej, så är det ju. Men kör man galopp nu då, ja, då får man hem och försöka hitta ett lopp på söndag måndag som anmälningar, och så är det ytterligare en vecka framåt. Då måste man kanske starta 10-11 dagar innan finalen, och det kanske blir lite för tätt också. Mm. Och då vill man väl inte att det, verkligen inte att det ska och dåligt då, utan man kanske har en plan, man ska starta här, det här är sista gången nu, sen preppar man i 3 veckor till finalen, och då vill man såklart ha den här genomköraren, och det kanske är det viktigaste. Men självklart är 110 000 i första pris, att man, det är ingenting man vill skänka bort, men ja, prio A kanske är att köra felfritt, prio 2 att vinna, annars kanske är tvärtom. Mm. Prio A för oss just nu, det är att lyssna på vad Fredrik Lindman har kommit fram till när han har valt omgångens bästa spik. Det är nämligen dags för spikrockt. Ja, jag tänkte bjuda på en spik i ett lopp som vi inte har pratat någonting om idag. Det är V75-2, nummer 2, Bocca d'Amo. En otroligt fin italiensk häst som... gick i genrepet senast, ett kort distans och bilstart då. Det var bara en genomkörning inför det här, det sa man redan innan det loppet. Man gjorde en otroligt stark långspurt ut i tredje spår, 9 sista 700 med full fart över mål. Jag har sett den här sen tidigare både i Italien och Frankrike. Han är otroligt stark, otroligt bra för klassen. Och jag tror att nummer 2, Bocca d'Amo, kan vara lösningen i V75-2 faktiskt. Han går med voltstart också, 2-6 också, jättebra. Rickard Binginger också en vass kusk där. Så att, ja, 2, Bocca d'Amo, V75-2. Ja, det var ord och inga visor. Bocca d'Amo alltså, sträckad på 11%, står i 14 gånger pengarna just nu. Det kommer kanske ändras lite, men känslan är inte så mycket. Nej, men vi har sett såna här italienska hästar som kommer hit, och det gäller att ta betalt innan alla vet hur bra de är. Vi såg Best of Dream Trio som kom hit, och nu vet alla hur bra han är. Men det gäller att ta betalt då när man första gången på V75. Andra gången kanske också fick man betalt. Jag tror att Bocca d'Amo kan vara en sån, att efter lördag så kommer alla förstå och spika honom varje gång kanske. Ja. Det är ju kul att se. Kul att se. Det är också upploppet som börjar 14.00 imorgon. Live-rapportering på travrondespel.se börjar 13.00. Där kan ni också läsa Daniel Berglunds krönika. Upploppet, då får ni allt det senaste inför V75 imorgon. Kom också ihåg Big Nine-podden där man pratar om en galen gardering. Det är också så att det varit hett där på slutet, där Daniel Olenklint har varit väldigt het när han har satt alla rätt 2 veckor i rad, tror jag. Och ja, det var väl det. Så ska ni njuta av väldigt god sport, och njut lite extra av att våren, eller försommaren kanske vi nästan kan drista oss till att säga, har kommit. Får jag säga en sak till? Ja. Som vi inte har sagt. Sandmotör startar innan V75 imorgon.
Ja, det är i Lyon Grand Prix startar San Moteur. Och Björn Goop har inte sagt nej till Elitloppet än med San Moteur, så att den drömmen lever fortfarande. För alla precis. Och så har vi Hail Mary ikväll. Ni ser, det är saker som händer hela tiden. Ha det bra där hemma nu. Tack för att ni är med och bidrar. Programmet presenteras av Ramudden.